De träffades för första gången i lumpen på LV6 i Halmstad. Nu har Johan och Christians gemensamma intresse återfört dem samman. Under lördagen ska de för första gången ställa upp i en tävling för amatörer i bodybuilding. Men förberedelserna har både varit långa och oerhört tuffa. De veckor innan är det bara som man tränar för att få igenom blödningen i kroppen. Sen är det en massa kardio. Det är 2-3 timmar om dagen. Utdelat 2 pass. Så man kör ett på morgonen. Sen kör man styrka. Och sen ett pass på blödningen på kvällen. Jag har ju haft 12 veckor. Jag förstår det som de flesta har det ligger på runt 12 veckor. Men han som hjälper mig, han ville gärna säga att jag skulle komma ytterligare kanske 3-4 veckor innan med den första dieten. Och man vet ju aldrig hur mycket man har egentligen. Alltså, man ska ju vara hyfsat färdig nästan en månad innan, tycker han. Alltså, inte färdig helt, men nästan som man säger. Så man har lite marginal att gå på om det skulle kanske gå fel eller så på någonting. För man vet ju aldrig vad som kan hända. Målsättningen är ju att gå ner ett halvt kilo i veckan för att inte tappa för mycket muskler också. Jag har väl följt det och till och med gått ner mindre också, för jag var relativt rätt så bra form redan när jag kom till honom. Så jag har haft rätt så tufft. Men vad är det då egentligen med träningen som gör att man vill spendera större delen av sin lediga tid på gymmet? Ja, det har man ju tänkt sig ett par hundra gånger när man håller på detta nu just inför tävlingen. Men styrketräning är okej, men det är ju en helt annan grej att tävlingssatsa. Det har jag ju själv märkt nu. Det är väl tävlingen som spårar en. Det är målsättningen, så kommer man, ja, bland de främsta har man ju helst. Man vill gärna ha en pallplats i alla fall. Ja, nej, men det är att man ser förändringen på kroppen, så att säga. Om man ska jämföra med fotboll så är det att allting hänger på dig själv. Alltså, du kan inte skylla på någon eller lagkamrat och sånt, vilket man ofta gör. Alla går dömligt. Utan det är bara till dig själv. Hur beskriver då dessa kraftkarlar varandra? Och hur ser det på varandras möjlighet att kamma hem vinsten i deras allra första tävling? Ja, han har jättebra chans. Jag tror han kommer till vinna. Ja, han har ju... Han är ju ganska kort, men det är en fördel i den här sporten. För han har ju mer muskler per centimeter. Sånt. Så han är rätt köttig. Ja, han är rätt så komplett. Alla delar. Lika bra. Ja, han har bra armar och sånt. Faktiskt, han har bra armar, bra överkropp. Nej, han ser allround. Nej, men jag ser ljust ut för hans del också. Bra form, och han har blivit hård nu sen jag har sett honom. Han har gått ner mycket mer än mig också. Han hade mycket mer, så att säga. Gått ner 10 kilo han gått ner. Om inte mer, som man säger. Så jag blev väldigt förvånad när jag såg honom nu när vi fotades. Jag har inte sett honom utan tröja på över ett halvår. Så det är bra. Det är där man ska göra lite flyt också och kunna prestera max på tävlingsdagen också. Visa sina bästa sidor. Säg det.